Jennifer är Jennifer och jag är jag, men vem av oss är egentligen smartast? Det ska vi ta reda på i dagens klipp, där vi ska genomgå det mest exakta och perfekta IQ-testet som man kan göra. Alltså, human fall flat. Den av oss som är bäst i spelet är den som har högst IQ. Skriv en kommentar vem ni tror kommer ha högst IQ i slutet av videon. Är det jag eller är det Jennifer? Det finns bara ett sätt att ta reda på det, och det är att köra igång videon. Men först vill jag berätta för er att glöm inte att prenumerera på kanalen, så missar inte ni när nya Arizona på Cool Gaming-klipp kommer ut. Let's get this party started. Här är då... Oh my god! Ser folk det här? Det här är då jag. Jag är någon sorts kunglighet. Ja. Det är ju lite så här, man behöver ju vara lite smart för att vara kunglig. Ja, just det. Så behöver det man vara smart för att rida på en tjur? Ja, jag skulle till och med kunna säga att det är lite osmart att rida på en tjur. Då man kanske både skada tjuren och sig själv. Ja, men vi är goda redan, vänner, jag och tjuren. Ja, men redan nu så är ju jag den som har högst IQ, skulle jag vilja säga. Nu börjar jag äga testet. Okej, Jennifer, det är ett problem. Ja. Jennifer, problem. Det är ett problem. Det är ett problem. Det är ett problem. Det är en snurrande sak här. Det är det. Får vi hoppa ut genom den? Ja. Det går inte att komma in i den. Det är en massa slattar här, Jennifer. Ja. Ja, jag drog ut dem. Åh, jävlar, nice. Den slutade. Är det bara det? Så ifall det bara var det, så är det ju gjort. Vad ska vi göra nu då, Jennifer? Låt mig se mig omkring. Här har vi ju mer sånt där. Såna där sladdsak. Ska man koppla in sladdarna i den här, kanske? I guess. Nej, men om man kopplar ut dem på andra sidan, kan man ta dem runt? Jag ska se. Om jag tar den här och drar ut så kan vi ju ta med oss dem. Ja, men de måste vara inkopplade någonstans. Ja, exakt. Det var ju som ett litet skåp eller någonting. Ja, man kanske kan koppla in den där i skåpet. Jag kom på det. Jennifer, jag har löst det. Man ska koppla in det här. I skåpet? Mm. Ja, men det var jag som sa det från första början. Det är bara att jag håller på att struggla lite med... Okej, först skåpet vinner. Nej, men sluta! Nej! Nej, vänta! Jag tappade sladden. Vänta lite. Jag är lite stressad. Ja, vad bara. Gör du? Ja, men jag är lite stressad bara. Jag kopplar in. Kolla här. Jag kopplar in blå i blå. Ja, men ursäkta. Vänta, du var lite i vägen. Så. Är den i? Jajamän! Okej, nästa. Saga, det var bra gjort av oss, skulle jag säga. Nej. Jag kopplar in i fel. Nej. Vad gör du? Vad gör du för någonting? Ingenting. Fuckar du upp det? Nej. Va? Så. Va? Vad ska hända nu? Oj. Ja, dörren öppnas. Och kolla, nu vet jag. Vi ska ha en låda och ställa på den här. Det är den lådan där uppe. Det är säkert så här. Så här är det, Emil. Så här är det. Jag kommer stå här. Du ska in och hämta låda. Och sen ska du komma hit med lådan. Så ställer vi där. Så kan vi gå igenom båda två. Aldrig. 100% så är det exakt så det är. Eller så ställer jag mig bara på den här knappen här nu. Och så går du igenom. Aha, nu. Jaha, okej. Okay. Mm. Ja, men det... Nej, men släpp. Nej, för det gick inte. Nej. Mm. Jag var beredd att bli arg på dig, men det var... Vad hände nu? Jag flippade en switch här. Vad är det för switch? Ah, just flippade switch. Men Jennifer, det finns en låda här ute. Vi kanske kan lägga den här grejen som vi kopplade in. Ja! Oh, look at that. Vänta, nu är den djurkopplad. Vi kanske kan ta den. Kommer det gå? Det kommer gå. Oh! Det kommer gå! Goddamn! Oj! Jajamän. En spark? Den kommer stänga av den där grejen. Ah, just flippade switch. Just flippade switch. Om man ställer sig på den här knappen, då öppnas den där dörren. Vill du gå in där igenom? Vad ser du, Jennifer? Jag ser två stycken sladd och en sån här låda och en spak. Vad händer om du flip the switch? I'm gonna try to flip the switch. I got the switch. Vad hände? Jag hinner ingenting. Hinner jag springa igenom dörren? Händer det? Är det öppet nu för dig? Vad är det? Titta, nej. Kan jag ta tag i den? Jag tar den och försöker dra igenom. Här, Emil. Kom, Emil. Släpp mig. Emil. Släpp. Det kommer lösa sig. Kom då. Jag kommer på riktigt inte loss. Åh, nej. Men jag måste komma loss för att kunna trycka på knappen. Jaha. Eller... Är det här det tar slut, Emil? Jag tror att det på riktigt kan ta slut här. Jag tror typ att vi måste loada checkpoint för att jag har fastnat i dörren. Det är så dumma sätt som vi förlorar på. Nu är jag på andra sidan. Titta. Du kommer hit där du skulle vara. Du dog ju, det var ju det du gjorde. Okej, vi ska se. Jag ska försöka. Nej, men du tog min sån nudel redan. Jag förberedde mig för att plocka upp den. Jaha, vi har inte tid för förberedelse, Jennifer. Vi har bara tid för att göra. Doing. Plocka upp. Vänta, jag har den. Plocka upp. Jag har den. Hur gör man för att sätta i den sladden? Oj, jävlar, jag välter den. Men i slutändan så löste det sig. Jag råkade dra ut den blå. Ja, men titta. Vi båda två gjorde misstag och vi förlåter båda två. Ja, men jag har fixat mitt misstag. Ja, jag också. Det är ju i nu. Ja, men varför håller du på att tjafsa då? Jag bara säger att det är ju i. Behöver inte sitta och gråta här.
Jag känner mig sorgsen också. Ja. Men jag är inte, verkligen inte ledsen. Nu kanske vi kan flip the switch. Det känns som att det inte har hänt någonting. Switch. Kolla, det händer ingenting när du flippar the switch. Det känns som att vi har förstört någonting i och med att vi inte fick den där dörren att öppnas. Jag tror kanske lite det också. Men ska vi testa att öppna den där andra? Om vi sätter in den här grejen i den här här borta. Ja. Händer någonting? Ja. Testa oss flip the switch nu då. Nej, just flip the switch. Testa att flip it down då. Nej, okej. Nej. Ja, vänta. Den blev grön nu. Ja, eller vad innebär det? Mm. Vet du någonting som inte jag vet nu? Har vi laddat upp den här kanske? Den här har blivit grön. Ja! Oh my god, oh IQ! Oh my god! Nej, vad sjukt! Och nej. Vet du hur jag kom på det, Jennifer? Vet du vad jag använder för att komma på det? Vad? Vad är det jag berättar för mig? Min höga IQ. Det känns som att det är ganska basic att man laddar en kub. Nej. Kolla, jag står här redo med nudel. Ja, och jag har flyttat redan den här. Från början. Min nudel blev inte ens urkopplad. Vänta, jag måste hämta andra delen. Oj, vänta, jag fastnade in. Åh, hockeytackling. Nej. Jennifer. Nej, det är en sån maghälsning. Okej, this is the moment of truth. Åh, herregud. Har vi använt oss av IQ? Just I'm gonna have flip the switch. Flip it. Ja! Yeah! Det är IQ! Det är IQ! IQ, Emil! Okej. Shit, vad din karaktär nu ska inte vi... Vänta, titta då. Det känns som en skräckfilm. Ja, tänk er att vakna upp mitt i natten efter en liten nightmare. Jörgen skär. Vi har öppnat här. Tror du att vi kanske ska koppla in lite sladdar? Man kan ju tänka sig att det kan vara någonting sånt. Jag tar blå sladd. Okej, jag tar röd. Mm. Oh, vänta, det är det enda vi... Har du tagit den röda också nu? Ja. Jag är ju på den. Men koppla in den då. Jobba på det. Så, oj! Där! Vad hände nu ens? Ja, ingen... Vänta, Jennifer, jag tror att det finns en grej här. Oh. Det är som motorsåg. Va? Inte man ska dra jag ser den inte den. Ja! Motsåg på saken. Åh! Oh. Åh, den börjar kugga här borta. Vänta, jag måste dra tillsammans. Innan så började... Det kom liksom ett rökmål nu den förut. Ja. Nu händer ingenting. Den kanske ska liksom hitåt, ja. Där du gör den nu. För nu... Ha mycket fart. Åh, där! Kolla, det öppnas! Ah! Kolla! Okej, jag springer och överger dig. Nej! Hejdå, Emil! Okej, nu kommer jag. Vad ska vi göra nu? Jag har löst det. Vad? Jag har löst det. Men du får gärna berätta vad vi ska göra. Men jag har den löst. Vi ska åka och så ska vi lyfta... Vi ska lyfta den, så ska vi ta den här sidan och så ska vi koppla in den här. Nej, jag sa det först. Jag löste det. Jag sa det först. Du frågade ju mig för att du skulle få höra vad svaret var. Jag kör bilen. Okej, vänta. Får jag åka? Okej, kör mig. Sår och kör. Okej, ska jag lyfta upp dig nu kanske? Ja. Sätt dig där. Tittar du på? Nu. Nej, nej, jag tar den. Ska jag ta tag i den? Så här. Och sen hissar du upp mig? Ja. Så, nu håller jag den. Okej, bra. Jag ska bara to the moon! Flip the switch, Jennifer! To the moon! Åker du upp? Nej. Nej. Du måste hålla upp den mer. Åh, herregud. Så. To the moon! Nej. Och så fortsätter du uppåt. Okej, vänta. Håll to the moon! Nej. Emil, bli inte arg. To the moon! To the moon! Alltså, jag är ju lite uppe i luften. Emil. Ja. Nu! To the moon! Oh my god! Gud, titta på dem! Hey, där han hänger och dinglar. Okej, nu jävlar ska vi köra. Ta mig! Framåt! Kör oss åt fel håll. Vänta nu. Okej, varför hoppar du av, Emil? Litar du inte på vad jag håller på med här? Emil, jag vet vad vi måste göra. Du måste gasa medan jag kör. Det är det som är situationen. Jag gasar? Ja. Vi kommer köra in i väggen, Jennifer. Oj. Jennifer. Oj, okay, vänta. Jag backar. Nej, kolla! Jag gjorde det. Vi måste svänga åt andra hållet. Nu vänta. Backar vi. Ja, Jennifer, men Jennifer, gud. Vi kommer köra ut vid kanten. Emil, blir det rätt nu? Alltså, är det rätt nu? Typ inte. Nähä. Ja, titta nu. Vänta, nu är vi på samma spår, Jennifer, Emil. Jag backar. Emil, vänta! Sväng, Jennifer! Okay. Sväng, jag svänger allt. Jag har. Nej, andra hållet. Det är väldigt svårt. Okej, vi svänger hjulen nu. Ja, du svänger nu. Så, nu är sväng. Okej. Och sen... Framåt. Ja, oj. Ska vi göra så här? Du tar självaste ratten. Mm-hmm. Bara en tanke. Eller om vi backar lite så. Ja. Och sen nu svänger vi fram. Oh my god. Jävlar. Höjer vi den? Upp med den. To the moon. Den är inte... Det händer ingenting, Emil. Nu måste jag göra någonting. Lite grann. Ja, men det räcker. Lite grann. Jennifer, men, jag kommer dra nu. Emil, icke att förglömma. Vi måste Jennifer, nej. Men lämna. Jag måste ju dra ut nudlarna. Jennifer, dra ut dem. Ja, men, oh. Jennifer, det kommer bli kortslutning. Nej. Jennifer, vi kommer dö. Nej, vänta. Okej, röd nudel borta. Jennifer,
Jennifer, även jag är död. En, vänta, dog du Emil? Jag är död. Jaha, du är död. Insidan. Åh nej. Så. Shit Jennifer, vilket samarbete. Ja jävlar, vilket samarbete det vi gör. Ja. Jag kommer ta den här. Men bara för att vi samarbetar Jennifer, så betyder det inte att vi båda har hög IQ. Jo. Titta, den trillar av! Jaha, Emil, den trillar av! Jaha, och. Det spelar väl ingen roll, den kan väl vara avtrillad. Fett dåligt IQ. Det är ganska coolt. Dåligt IQ. Jag balanserar den ju, det är faktiskt svårt att balansera. Och ett moln. Okej, okay, skynda, switch. Flip the switch, Jennifer! Eller flip the switch! Ha, oh, jag kastar mig igen. Jennifer. Ja, den här kommer ramla ner, den kommer ramla ner, Jennifer. Ja. Nej, vänta, va? Vad är det som händer? Nej! Vänta! Och, åh... Oh. Den ramlar ner. Det kommer en ny. Vi måste flip the switch. Vi måste stänga av maskinen. Bra. Jag har inte flippat den än. Okay. Nu gör det. Om jag kastar mig och tar tag här. Uppe på den. Ja. Och så kan jag flip the köra switch. Dig. Är det flip den här? Nu. Den du var på. Exakt. Nu åker jag. Nice. Okej, stäng av. Oj, vänta. Fuck. Jag är spring. Ska du börja då? Emil, spring. Vänta. Vänta. Okej, jag gör mig. Är det stoppat? Ja. Det här kommer vara helt insane. Är du redo, Jennifer? Ja, jag står här. Min trogna buntsförvant. Jajamän. Klaga det, Emil. Okay. Du kommer klaga det. Ja! Men bara look at that. Ja, men Emil, en gång till. For the lols. Ja! Säg till när du är på. Jag är på den, Jennifer. Flip that switch. En flipping the switch. Säg stopp när jag ska stoppa. Jag behöver ingen stopp, Jennifer. Jag har fastnat. Nej. Har du fastnat? Nej! Jo. Okej. Hoppa på. Du kan nog hoppa på den och åka med den direkt, va? Jajamän. Och sen så. Och sen. Men varför fastnar den? Stäng av den. Så. Jag fastnar med min hand. Du har inte tur med dina armar, Emil. Nej. Nu. Nu är jag loss. Bra, aha. Emil. Det här kommer du kunna göra. Jajamän! We did it! Herregud! Oj. Nu måste vi göra det igen. Vi måste flip. Ska vi göra hoppet igen? Jajamän. Jag måste över till andra sidan nu och ta med mig kuben. Falla, nu har jag fått lite kläm på switchandet. Jajamän. Är du fast igen? Jag är fast. Nej, igen. Men sätt på den igen ungefär. Så! Jag sitter fast. Så! Nej, nu. Åk då! Titta, du åker ju, Emil. Bra, okej. Och sen stopp. Kan jag hålla den här ena handen? Hoppa och ta tag i där uppe. Det borde du väl ja, nu. Kunna. Jennifer, flip that switch. Okej, I'm flipping it. Det här kommer att kräva all min styrka, Jennifer. Nu. Oh my god, så. Jennifer, jag kommer med den. Emil! Oh my god! Emil! Han är här! IQ? Ja, men ja. Det där är fysisk styrka återigen. Men och IQ. Det var ändå lite smart. Men det var ju också tack vare min flipping the switch- talang som gjorde att det gick att göra. Vi har ju flip that switch. Flip that switch. Här finns en till bil. Om jag springer emot tar tag och häver mig upp. Häv dig, Jennifer. Jag häver mig. Okej, du kan vara vridar. Jag är första julman. Du är första julman och jag är första gasman. Okej, framåt marsch, Jennifer. Ingen av oss har kört kort och nu manövrerar vi en bil. Oh my god! Okej, det går väldigt... Det är IQ! Det går ju väldigt långsamt. Det går väldigt långsamt. Det går inte snabbt. Jag tror att det står en bil där framme. Ska vi ta den? Vi tar den istället. Vi tar den och vi springer lite och skiter i det här. Sämst bil. Usch. Usch. Jennifer, du stängde väl av bilen? Va? Du stängde väl av bilen? Va? Jennifer, nej! Åh, nej! Åh, ja. Vi återkommer med att vi har ju inte körkort. Man fattar väl ändå att man inte kan liksom låta gasen vara på. Det är liksom så här, när man inte har något körkort, jag har ju ingenting att förlora. Bilen? Förlorade vi nu? Okej, jag går in här i grottan och kollar. Vad händer här inne? Ja, massa kol och en sån guldtrappa. Upp med dem på koltrappan, tror jag. Ja, men vi måste ha bilen, måste stå under så att den, vad heter det, kolen ramlar ner på... Är du uppe? Jag är uppe, nu ska jag vrida på hjulen och jag tar tag i spaken, jag kör, jag svänger, okej, snart. Händer det. Okej, men då, är du redo? Ja, nu. Jag kan inte bärga mig, nu lägger jag på kol, första kol. Move that coal! Den är nästan coal. Uppe i himlen. Nu är den här! Den är i bilen. Följ den! Jajamän! Oh, nice! Okej, jag kommer och hjälper. Tror du att vi gör rätt eller gör vi fel? Jag tycker det känns som att vi gör rätt. Jag tar med facklan. Bra, ta den. Det här måste ju vara som man ska. Jennifer, vet du vad jag tänker göra? Va? Va? Jag tänker åka den här vägen. Men jag vill härma. Jag vill också göra. Tror du att jag kan falla ner i hålet? Det tror jag. Lätt att se. Jäklar! Gick det? Klarade du det? Jajamän! Okej, då kommer jag här också nu. Ja! Okej, då åker vi vidare då. Kör mig. Jag styr. Om jag sitter här så kan du köra mig. Jajamän. Nice. Jag kan sitta och relaxa i kolen så länge. Jäklar vad fort det går. Oh.
Oh my god, tänk om jag kör över bord. Behöver vi göra om allt det här ifall det trillar över bord, Emil? Jag tror det. Emil. Oh, shit. Emil. Nej. Emil, skärp dig. Emil, skärp dig. Trillar inte över bord. Oh! Oh my god. Nej. Emil, nej. Emil. Nej. Oh my fucking god, Emil. Är det borta? Vad var det där? Vad? Varför körde du oss ner i helvetet? Jag är väldigt besviken på dig. Jennifer, det var svårt. Va? Jaha, det är mycket här i livet som är svårt, Emil. Men jag tycker inte det där var ett tecken på att jag har låg IQ, att jag körde bilen, vår enda räddning, över kanten. Det känns som att det där var i allra högsta grad en dålig IQ. Bilen är på plats. Hålen ska skövlas. Den skövlas hit. Men där, Jennifer, nu kör vi try hard. Ja, okej, try hard. Try hard mode. Inget engage. Fun. Inget funniness. Funny epic business. Montage. Nu. Let's move that coal. Jag tar facklan. Jag hoppar i. Okej, jag är i. Nej, facklan har fastnat. Nej, har den fastnat i självaste... Jennifer, du måste rädda facklan. Åh, nej. Jennifer, det är endast du som kan rädda oss nu. Snälla, ta... Jag är på den! Ja! Jag fick den! Jävlar, hörni. Det där borde vara IQ. Okej, Jennifer, litar du på mig att jag kan köra den här bilen? Jag litar på dig. Jag kan sitta här bak och chilla. Denna lite så gång länge. Kommer jag inte köra full gas. Okej, kommer det ske? Okej, kommer måste, vi dö jag igen? Jag måste... Jag hoppas inte det. Oh my god, jag är nervös! Gud. Ska jag... Så, nej. Åh gud, nej. Vänta, sväng. Oh my god! Åh, oh, nej. Sväng då. Vår gamla... Yeah! Vad gör du? Delivery boy! Oh my god! We did it! Kan vi vrida på den här? Vi måste ju kunna vända upp. Gör du det? Kolla. Currently. Ja, du gör det currently. IQ. Bra, Emil. Det är knappt att det bara väger upp för misstagen som har gjorts tidigare. Okej, jag antar nu att vi... Det var knappt. Det var ju fett smart. Så in med kolen. Ja. Och sen in med facklan då. Kom igen, Jennifer! Ja! Herregud! Okej, ja, men jag drar in den genom att hoppa in här själv då. Det är det närmaste jag kan göra. Emil, kasta inte kol på mig! Nu hindrar du mig för att komma ut härifrån. Så. Jennifer, nu kommer jag komma i facklan. Emil, nej. Emil, nej. Emil, du tar inte tag i facklan. För Emil! Du måste dö. Emil, nej! Det nej. Har varit kul på vägen. Det är som en häxbränning det du gör här nu. Släpp ut mig då. Nej, det brinner! Lägg av! Jajamän! Hon är död! Nu kan hon inte ha någon IQ! Nej! Det brinner! Det brinner! Nu åkte den här upp, men vad innebär det? Vad är det vi har gjort nu? Det kanske är slutet på hela banan, att vi fick igång the power plant. Emil, ibland så kanske det bara är det fina i det enkla. Titta vad vi har skapat. Det ryker ur den där saken. Jennifer, nu när du säger det så ser jag det. Ja. Det är så vackert. Men det är dags att ta reda på vem som har fått mest röster. Vem har mest IQ? Vad tror du? Hur tror du resultatet har varit? Jag tror inte att det är jämnt. Jag känner att den som har förtjänat det mest är ju jag. Ni ser här alternativen. Vem har mest IQ? Emil, Jennifer, båda är fantastiska människor och de förtjänar all kärlek i världen. Ja. Den hoppas jag att ni inte har röstat på. Ja, för det stämmer. Det stämmer verkligen inte. Om det är någonting vi är så är det liksom inte fantastiska människor. Nej. Någon av oss. Okej, okay. Dags för resultaten. Det kommer... Nej! Yeah! Jävlar! Nej! Oh! Jag är...